Och den första träningen på Tele2 Arena för året, vad hände här idag? Idag jobbar vi med passningsspel, alltså bolltempot. Det är viktigt att driva upp bolltempot för oss. Sen har vi jobbat med spelidén, framförallt anfallsspel från mittplan och framåt. Och när vi tappar bollen kunna vinna tillbaka den gemensamt. Så det var rätt så tempostark träning och de märkte på spelarna att man tröttnade här i slutet. Och det är inte så konstigt eftersom man är långt ifrån fulltränad ännu. Det var ganska korta intervaller, var det för att hålla tempot? Ja, så är det. Det är en viktig ingrediens för oss, så kommer det vara att jobba med högt tempo. För vi vill ju bygga ett spel som är hållbart framöver. För den dag vi ska gå upp i Allsvenskan så måste vi ha ett spel som är hållbart. Och det är det vi jobbar på. Igår så hade ni en hel dag på Årsta inomhus. Så att säga. Vad ni pratade om där? Ja, lite medvetenhet om vilka ingredienser som ingår i alla fotbollsmatcher som man kan nog inte se, som inte media pratar speciellt mycket om, men som betyder mycket för framgången. Sen eftermiddagen handlar det om teori med den här manualen, alltså vår spelidé, så spelarna fick gå igenom sina roller. Och det är den vi jobbar nu med på planen och kommer fortsätta, och det är fantastiskt när vi har sådana träningsmöjligheter som vi har här. Och det lite av de här träningsmöjligheterna vi behöver för att vi ska kunna utveckla Hammarby riktigt. Värvningsarbetet har ju gått för högvarv, om man säger så. Nu så ska de flesta vara på plats, är det sagt, eller? Ja, så är det. Vi har ju valt att ha en liten tätare grupp. Det är ju många av de här spelarna som är roundspelare som kan spela på flera positioner också. Så att egentligen har man ju fler spelare än vad man tänker. Och det finns också en fördel att man känner en delaktighet och har närmare till A-laget allihopa. Då blir det lättare en grupp som har gemensamt mål också. Så det som blir viktigt för oss, det är att balansera här så att vi inte får för mycket skador. Men vi kan täcka upp en hel del skador. Så kommer det vara en liten oro just att numerären inte är det mesta ifall man drabbas av skador? Nej, inte speciellt så. Det är väl mer att man inte kanske ibland i så fall på bänken. Startelvan kommer att ha kvalitet, det är jag ganska säker på. Sen kan det väl bli att man har svårare att ändra matchbilden då, beroende på om det är mycket skador. Det är väl där det kan märkas. Men samtidigt, de åren man har haft för många spelare så går ju de ner i självförtroende. De här spelarna som hamnar långt utanför, så man får ingen, som förening får du ingen nytta av dem då. Det är inga maskiner, det är människor och de har känslor och de blir påverkade. Precis som alla som lyssnar på det här blir påverkade av motgångar som kommer i livet. Så därför är det en fördel att ha en mindre grupp. Känner du dig tillfreds då med de spelare som har kommit in? En tränare ska aldrig vara nöjd med spelarmaterialet. Man kan vara nöjd för stunden. Däremot så har vi ett intressant utvecklingsarbete att göra med de här spelarna, med spelidén. Det ska bli intressant att se hur långt vi kan nå. Så vad händer härnäst nu kommande dagar och veckor? Nu har spelarna kört två tuffa pass idag och så mycket teori igår. Imorgon har de en återhämtningsdag. Så kör vi dubbla pass torsdag. Och fredag är det fotboll här inne igen och lördag har de styrketräning. Så sen är det återhämtning på söndag. Så det går i en rytm med 3 eller 4 träningspass och sen är det återhämtning. För det är inte bara träning man blir bättre av, det är också en kombination med återhämtning. Den är viktig.